Man har i alla tider varit van, se mellan fingrarna har varit normalt. Man är helt styrd av impulser, men de kan utnyttja sin position, kanske i en tv-produktion. Känner att man är äntligen hemma, hashtag MeToo. Så får det minsann vara finito på alla sexuella trakassito. Dags att avslöja Los Banditos, hashtag MeToo. Uppmanades explosionito, överallt manifestationito. Man kan inte vara inkognito, hashtag MeToo. Långt under Londons gator och hus, man kunde inte längre se en endaste mus. Avloppssystemet var sig inte likt. Jag satte en fet klubb och luktade skiten. Det hade blivit ett stopp. Stopp, stopp. Man ville snabbt försöka lösa det då, men än så länge var det bara en flopp. Fet klubb vägde 130 ton och var cirka 250 meter lång. Nu skulle det bli på 10 Downing Street, där Teresa May inte kunde släppa en skit. En flopp. Det hade blivit ett stopp. Stopp, stopp. Men man gav aldrig upp sitt hopp. Nu har man löst detta promptstopp. Man gav aldrig upp sitt hopp. Nu har man löst detta promptstopp. Ungdomar som hänger på sitt rum varje dag, de saknar energi att ut i livet ta tag. Lämnar inte hem, tär på mor och far, äter upp all mat som vi har. Hens byxor är slappa och hens luggar är för lång. Hen gillar att rappa, spela spel dagen lång. Men nu får hen vakna till världen tillbaks. Värnplikten i Sverige. Gillar att kramas, både med och utan pyjamas. Kärleken har inga gränser, men den kan få konsekvenser när vi blir flera och flera, när våran lust exploderar. Vi vill skaffa zoner. Nu är vi 10 miljoner. Erotiska zoner. Nu är vi 10 miljoner. En moderat, en moderat. När Anna Kinberg Batra lämnar rådret, steg jag in på denna position. Ut ur askan, in i elden, frälsan Jesus Kristersson. För jag ska bredda högerporten, så